Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Vi har kört igång en riktig rensa smink med mig-serie på min kanal. Och från och med nu, en gång i veckan, så kommer jag visa er där jag plockar ut allt mitt smink och rensar ut det. Det kommer vara majoriteten av alla kategorier och de kommer löpande. Så jag hoppas ni är taggade på det, så länge ni visar ert engagemang och kommenterar och gillar, så lovar jag att fortsätta till sminket är helt genomgått. Jag hoppas att ni är taggade på den här serien och ser fram emot det, för det är jag. Och boy, jag behövde verkligen rensa ut lite. Så jag hoppas att ni är taggade, för nu hoppar vi in. Då ska vi köra på paletter idag, och skillnaden mot paletter, mot allt annat jag äger, är att jag har inget problem att ha massor av paletter. Jag rensar också ut paletter ganska löpande, väldigt ofta. Alltså att jag, någon kommer hit och bara, skulle jag ha en neutral palett, då får de det med sig och sådär. Så att jag sparar verkligen inte alla mina paletter, men jag vill att ni skulle se hur det ser ut nu. Största grejen med den här videon är att vi kommer rensa ut lite grann givetvis, men jag kommer att organisera om lite. Framförallt annars såna här lite mindre paletter ska jag förvara på något annat lite smidigare sätt. Jag kommer börja att plocka ut alla skåpet och sen så går vi igenom dem en och en. Okej, så här ser det ut just nu. Det där är de jag ska börja med. Jag har också staplat lite neråt här. Och sedan har jag också gjort ett jättestort bord med paletter här. Som sagt, jag förväntar mig inte att det ska bli världens ordning, eller att jag ska rensa ut tusentals paletter direkt. Men jag ska försöka rensa ut lite grann som jag aldrig använder eller är sugen på att använda överhuvudtaget. Så att vänner och familj kan få dem. Men nu stoppar jag på er på stativet och så kör vi igång. Okej, så jag kommer inte visa innehållet på riktigt alla paletter, men jag har ganska många Morphe-paletter. Och jag tänker att jag börjar i botten där de är störst. Jag har två stycken stora paletter från dem. Det är Dare to Create, som är super super fin. Och sedan har jag James Charles Morphe. Och de kommer jag båda ha kvar. De börjar jag med att stoppa in i hörnet. Jag kommer kanske få ha dem stående sen, för det beror på om dörrarna går att stänga igen. Jag har också Morphe's Pride palett, som ni vet att jag tycker mycket om. Den gröna är ju tyvärr sönder, so sad. Jag ska dra sönder den helt och pressa om den, men jag har inte hunnit det. Sedan har jag Bronze Goals, superfin. Den har jag klistrat fast namnen på, super super fin. Jag har en, vad heter det, det här är Boss Mood. Där slängde jag lappen, den kommer inte jag sätta i igen, hatar dem. Amazing. Sedan har jag 35B, som är en av mina absoluta favoritpaletter, super super fin. Och sedan har jag Jaclyn Hill och, oj, Jaclyn Hill och Morphe, men gud, den limmet har släppt helt här. Jag läste på Paulina Aspjungs Instagram idag faktiskt att de ska släppa en till Jaclyn Hill palett. Shocker. Jag har ju också The Vault och Jeffree Star's Blue Blood, men de står uppe på hyllan längst upp i det här skåpet. Gillar ni mina nya naglar? Wow. Så att de kommer jag inte visa den här videon, för de står helt enkelt inte här. Jag hoppas att det här, den här dörren går att stänga när paletterna står så. Jag har ju de här två lite mindre paletterna från Morphe med. Det är från deras julkollektion, super super fina, de får också vara kvar. Så ett märke gjort, det gick ju väldigt bra. Sedan har jag mina Juvia Space paletter. Om ni inte har sett de här innan, så har jag gjort videor med ganska många utav dessa. Zulu Palette ifrån Juvia's Place är ju en utav mina all time favoriter. Jag har inte använt den här på så länge, men det här är en utav mina absoluta favoritpaletter någonsin. Och jag har sagt det, att om jag bara får ta med en enda palett och aldrig mer använder någon annan, så skulle det vara den här. Jag kan göra så mycket roligt på den här. Superfin för att vara 9 pärn alltså. Jag kommer inte visa alla här, men jag kommer behålla alla mina Juvia's Place paletter. Jag vill använda dem mycket mycket mer än vad jag redan gör. Men ja, jag går lite perioder med allt, och de kommer allihopa att få vara med. Nu ska vi se. Jag ställer dem så länge. Jag kommer att göra en, alltså ställa allting lite finare, men jag kommer försöka hålla allting by brand så att säga. Nästa märke är ett hög med Nyx. Jag gillar NYX Skuggor väldigt, väldigt, väldigt mycket. Men jag hatar att de gör alla paletter i så extremt mycket olika storlekar. Alltså längd, bredd, tjocklek, you name it. Avskyr det, men det är okej. Först har jag två stycken Ultimate Edits, super super fina. Jag kommer behålla dem, jag kommer lägga dem här nere så länge, för att de är så små, de står inte fint här helt enkelt. Sedan har jag den här nya Ignite, den köpte jag ju nyligen, eller fick av Look Fantastic, när jag gjorde min Dupe vs Billit, superfin.
Lid Lingerie är också lite för liten. En av de bästa, bara så här basic paletterna. Egentligen borde jag göra mig av med den här. Nu ska jag se. För att det är sällan, alltså om jag använder så här basic skuggor, då använder jag typ mitt rouge, min bronzer och så. Vet ni vad? Det blir första. Jag rensar ut den. Sedan har jag Ultimate Multi Finish. Egentligen är det ingenting speciellt med den här. Men de här skuggorna som är längst ner här nere är så himla fina. De är väldigt lika. Nu ska vi se om jag kan få någon fokus. De är väldigt väldigt lika de i Linda Hallbergs paletter. Som är typ så här. Det är typ små små glitterkorn. Väldigt väldigt fina. Jag tror inte jag kan ställa om fokusen tyvärr, sorry. Väldigt väldigt fin, så jag behåller den så länge. Sedan har jag ju Ultimate Brights, svinbra, I love it. Jag har dessa två, Off Tropic och, ja det är Off Tropic paletterna och det är Hasta La Vista och Shifting Sand. Hasta La Vistan är ju goals och alltså Shifting Sands är så fin. Inte använt dessa tillräckligt, jag borde göra en liten typ en Instagram tutorial eller så. Som ni vet, i alla dessa rensa-videor, ser ni någonting speciellt som ni vill ha videor på, kommentera det nere. Det betyder allt för mig så att jag gör sånt som ni faktiskt vill se. Sedan har jag två stycken Avant Pops. Använder aldrig någonsin. De rensar jag ut. Sedan har jag deras julpalett. Så himla himla fin. Det är tråkigt när det är limited edition grejer så här. För det blir så svårt att visa er sen. Men eller så om ni vill ha dem. Men den sparar jag också mycket för att jag älskar förpackningen. Så från NYX får det ryka tre paletter. Inte för kvaliteten utan för att jag aldrig använder dem. Alla mina paletter är ju för övrigt inte här. Jag har en del i mitt kit som jag har lånat ut till det. Det ligger en del framme. Det ligger en del på jobbet. Det ligger lite i min handväska. Säg att det kanske är runt 15 paletter som inte ligger i det här skåpet. Så om det är någonting ni vet att jag äger eller sådär, så är det helt enkelt bara på vift för att jag använder det just nu eller så. Här är två stycken ifrån Zoeva som jag tycker riktigt mycket om. Super super fina. Den här är väldigt väldigt unik faktiskt. Riktigt fin. Och jag har bland annat, jag har minst två till Zoeva paletter, antagligen fler. För att det är en sån här palett som jag har liggande överallt, för de är så himla himla fina. Så de kommer att få vara kvar, Zoeva. Sen då, sedan har vi lite Beauty Bay. Det här är EUN's Bright Mats. Det är alltså Beauty Bays egna märke. Beautiful. Jag har också små, jag har Bright Shimmer och lilla Brights Matte. Och sedan har jag också en i Fiery också. Super super fina. Jag önskar att jag ägde alla Beauty Bays paletter. Superfin kvalitet, rekommenderar verkligen. Så de kommer jag allihopa ha kvar också. Jag har en usken liten Too Faced palett. Den ska få vara kvar givetvis. Jag har peach-paletten och chokladpaletten också. De ligger i mitt kit dock. För att det är inte direkt skuggor som jag tenderar att använda på en daily. Men mitt kit använder jag dem mycket flitigt så. Mycket beautiful. Kylie Cosmetics. Den har jag fått ifrån min vän Angelica Nyqvist. Mycket fin. Nu ska vi se om jag kan få upp den ens. Den är jättefin, jag har bara använt den en eller två gånger, kommer absolut ha kvar. Jag har Body Shops två senaste paletter, super super fina, de är väldigt lika varandra. Men väldigt väldigt fina, rekommenderar super mycket, speciellt skimrarna i de här är to die for. Använder ju väldigt mycket givetvis till jobbet. Jag har en till Body Shop palett här med lite blandade skuggor, ni ser utsidan där. Kommer jag ha kvar då. Sedan har jag lite sätta paletter med blandade, eller såna här magnetiska paletter med blandade singelskuggor. De kommer jag också att ta kvar, jag gör en hög för sånt så att jag vet vad jag har att, men jag använder dem mycket. Två av mina stora paletter ifrån Färg får givetvis vara kvar. Jag har också en stor palett ifrån Beige Cosmetics, den här tror jag att jag överger. Jag använder aldrig den här, jag kanske lägger den här i min SFX-låda. Eller typ lägger i min systerdotters sminkbasket som hon kan leka med. Men ingenting som jag tenderar att använda tyvärr. Jag har lite mer såna här, vad heter det? Metalliska eller magnetiska paletter. Nu ska vi se, Galaxy Cheeks, superfint från Beige Cosmetics. Lite såna här färgpaletter, det här är en från Färg. Det här är, ja den här hade bara en skugga i sig. Jag har såna här liggande lite överallt också, jag vet att det står tre såna här. Borta på mitt kontorsbord, men jag orkar inte gå och hämta dem. Men det är blandade färg med Färg, de ska givetvis få vara kvar. Älskar ju mina produkter från Färg. Sen hade jag en till liten sån magnetisk palett från Makeup Geek som jag la upp. Den får stå vid de magnetiska paletterna. Superbra.
Jag har en liten By Terry palett, den lägger jag också bland små paletter. En från Makeup Store. Jag använder den här väldigt väldigt sällan, men den är ju så fruktansvärt fin, så den får väl stanna. Jag har en till Makeup Store palett. Den kommer väl här någonstans. Den kommer också få vara kvar. Nightlife ifrån Sigma. Ja, den kommer jag nog gilla bättre till hösten tror jag. Jag funderar på vad jag ska göra med alla dessa små paletter. Jag tror att jag kanske ställer dem ihop så att det blir lite snyggare liksom. Jag har en palett här ifrån MAC. Så himla fin alltså, wow wow. Den får ju givetvis vara kvar. Jag har väldigt få MAC-skuggor. Jag tror att det är det enda som är kvar i min kollektion. Alla singelskuggor jag hade från MAC, de slängde jag förra året. Jag hade två stora paletter ifrån MAC för att de var helt enkelt för gamla. Jag har lite kollat på paletter, där har jag också några stycken, här är bara två, jag vet inte vad de andra är. Jag gav bort ganska många förra året för de var så ganska neutral. Den här från Kathleen Lights är ju svinfin och My Little Pony är ju så himla söt. Jag har varit lite sugen på att ge den här till min systerdotter för hon lever för My Little Pony. Men just nu så får de vara kvar i min lilla kollektion, eller lilla. Sedan har jag bara två paletter kvar från Smashbox. För er som har hängt med från början så är Smashbox en av mina absoluta favoritmärken. Och jag älskar dem. Men de mesta har blivit gammalt, jag har inte köpt några nya. Men det här är en av mina absoluta favoritgrejer. Jag har också slängt ut kontorkittet. Nej, jag tror att det tog slut förresten. Jag skulle rensa ut dem, men jag använder nog upp det. Och det här är ett kontorkittet är här i. Och ni vet ju att jag älskar Kali Contour. Men den här får givetvis vara kvar. Och den här var ifrån Julas då. Så himla fin. Där är kameran. Så himla bra. Så de får vara kvar, men de är också så här, du vet, lite alltså jävla oaniven storlek, så att vi får jobba lite med det. Jag kommer få ställa om allting sen liksom. Nu ställer vi bara upp grejer liksom. Nästa märke är Urban Decay. Electric Amazing Reloaded. Jag var riktigt riktigt imponerad. Älskade denna nu när jag använde den sist. Den här får åka den här gången. Om ni är med på kanalen så vet ni att jag hatar den här förpackningen. Wow, vad värdelös förpackning, trots att skuggorna i sig är fina. Så den gör jag mig av med. Men jag gillar verkligen Electric och Reloaded. Jag har också Naked Tree. Jag tror att jag har, nej, jag har gett bort eller slängt, jag kommer inte ihåg vad det blev, vanliga Naked när den discontinuade ändå. Jag har några till Urban Decay paletter. Det kanske till och med dyker upp några, de kanske inte har stått ihop bara. Det känns som att jag borde ha fler i mitt själva i här liksom. En usken liten Huda Beauty. Om ni vet det här har ju varit, jag säger det för att jag tror att jag ska lyfta min band på Huda Beauty. Jag har ju inte handlat ifrån Huda Beauty på sen den här kom ut. Det här var det sista tror jag som jag köpte ifrån Huda Beauty. Innan dess så gillade det mycket på grund av massa skandaler bla bla bla. Men jag måste säga att jag tycker att märket har inte haft några fler skandaler, de har skött sig bra, du vet så. Så att det sticker inte så jättemycket i mina ögon längre. Så jag tror att jag kommer börja och visa Huda Beauty för er igen. För jag har använt den här, men inte när jag har filmat eller fotat. Och det här är en av mina absoluta favoritpaletter någonsin. Den är så himla bra. Wow, så jag ser mycket fram emot i så fall att få börja använda den igen. Ordentligt liksom. Två små Ofra Cosmetics grejer. Den här tycker jag egentligen inte ett dugg om, men jag älskar highlighter-kiden i mitten. Frågan är, vet ni vad jag kommer göra? Jag kommer poppa ut highlighter-grejen, lägga den i en Z-palett. Och sen kommer jag att ge bort den här tror jag. Jag tror jag gör det nu. Nu ska vi se. Åh, det står inte shade-namnet på den. Okej, då väntar jag lite med den. Men den här kommer jag att ge bort till någon, för att jag gillade inte den här alls. Så jag... nej, jag gillade inte den här alls. En slut på storyn. Men jag älskade den highlighten. Den var väldigt fin, den heter 10K. Så jag får väl skriva det på baksidan. Men jag lägger den i rensa ut högen. Så att den inte hamnar ut. Sen har jag en till Ofra palett. Så fin. Wow, wow, wow. Älskade den där. Den får vara där. Sen kommer vi till mina barn. Det här är alla mina Anastasia Beverly Hills paletter. Jag kommer inte att slänga eller ta bort någon. Jag kommer lägga dem i ordning efter hur de släpptes. Men...
Jag älskar dessa. They are my babies. Så jag kommer givetvis alltid ha kvar dessa. Jag ställer dem här så länge för jag måste, ja, jag fixar i ordning dem när vi gör i ordning. Så nu är egentligen den här raden full, men jag kommer att organisera om lite. Egentligen skulle jag vilja organisera dem så här snyggt, ni vet, i storleksordning, men jag tror att jag kommer bli tokig på att inte veta. Alltså, jag vill ha ett brand så här, tror jag. Men vi får se lite hur jag organiserar det sen. Nästa hög är Makeup Revolution, och Makeup Revolution är ett märke som jag tycker riktigt mycket om, men jag har inte så jättemånga kvar ändå mot vad jag har haft. Jag har två av deras såna här superfina, det här är deras 5 pund paletter. Jag tror jag har, en blågröna och en mörkgrå typ, och de vet jag ligger på jobbet för att jag hade dem häromdagen när jag sminkade mig. Det här är en av mina favoriter, det här är Chocolate Vice, och det här är den jag har kvar, den är superfin. Den här vet ni att jag pratat om 1000 gånger, Mischief. Tammy's collab nummer 1, Tammy's collab nummer 2. Jag har båda Softas Nails collab, superfina. Och sedan har jag en av mina favoriter, Life on the Dance Floor Sparkles. Så de kommer få vara kvar också allihopa, för här vet jag att jag rensade ut ett 10-tal tror jag, när jag flyttade faktiskt. Tyvärr filmade jag inte det då. I'm sorry. Jag funderar på om jag ska göra en high-end och en drugstore typ faktiskt, men jag får se hur det blir med det. De här ska jag ha kvar, jag vet bara inte riktigt hur jag ska placera dem, och det är rensa ut högen. Det går inte jättebra för att rensa ut högen, men det får gå så länge. Här är en Daydream från Nuveen Cosmetics. De gör ju tyvärr inte de här längre, för Nuveen Cosmetics har gått i konkurs, eller de tillverkar inte längre smink, så jag tror att jag rensar ut den så kan den få bo hos någon annan. Sedan har jag två av mina Illa Maska paletter, I love that shit, så de får vara med. Jag har tre stycken Viva La Diva, de kommer få vara kvar. Egentligen gillar jag inte den här metallic super mycket, men skuggorna är superpigmenterade ändå. Jag tror jag vill använda den lite till, nu slängde jag borsten, det gör inget. Sen har jag glittret då och color bomb som är superfint. Så de kommer få vara kvar, I believe. Där hade jag den där andra makeup store koden som jag pratade om. Linda Hallberg Cosmetics, jag har 5 paletter. Självklart, jag har också Infinity Deep, men den ligger i mitt kit också, till ansiktspaletter då. Så den, de kommer givetvis att få vara kvar. Jag är lite sugen på att plocka upp den ifrån mitt kit, för att jag skulle vilja använda den lite mer, men de får givetvis vara kvar. Sedan kan vi prata om lite framförallt brittiska, jag tror att alla är brittiska indie brands. Jag har några till paletter ifrån Blush Tribe som jag ännu inte har testat. De ligger i så här nytt smink som inte har blivit testat än. Jag har Hasina 2 som är så jävla fin. Jag har Paulina Aspjungs collab med Blush Tribe, så himla fin, inte använt så mycket som jag borde, så himla fin. Jag har Slash September Rose, jag har Certified Tropical Wonders som verkligen har, alltså, blåsit upp. Men alltså wow, det här är också en av mina all time favoritpaletter. Och Glitterbomb.com paletten ifrån Jolie Beauty, och den ser ni att jag har använt the crap out of. Så de får ju också vara kvar, och de kommer jag lägga då kanske på drugstore-hyllan, eftersom de är lite indie brand. Jag tror att jag kommer göra så att jag kommer rensa upp dem efter dyra och billiga liksom, eller ja, budget versus lyx, whatever du vill kalla det. Jag tror att jag kommer göra så. Något som sticker i ögonen, och det har stuckit även i mina, det är Jeffree Star Cosmetics. Jag har Jawbreaker, Androgyny, Beauty Killer och Mini Breaker. Jag har också Blue Blood som jag pratade om tidigare, som står längst upp. Gillar dessa jättemycket. Kommer inte att rensa ut någon av dem heller. Ett märke som har kommit av ifrån min bandlist så att säga, som jag pratade om med Huda Beauty förut, är Lime Crime. Jag började med att testa Venus XL 2. Nu har jag också testat Venus XL och deras lilla birthday quad, eller birthday palette. De här är så jävla fina. Jag älskade inte Venus XL, men jag har bara hunnit testa den en gång. De kommer få vara kvar allihopa. De är inte billiga, men Venus XL 2 älskade jag. Så fantastiskt fin palett. Och den ser så jävla tråkig ut på internet, men det är på riktigt en av de mest unika neutrala paletterna som inte bara är bruna skuggor. Väldigt, väldigt fin. Så de kommer vara kvar. Det här går inte bra hörni, med utrensningen. Jag har rensat ut 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 bara. Det är bra för att vara mig. Sedan har jag 4 stycken paletter ifrån märket Makeup Addiction. Det här är Flaming Love, det är Vintage, det är Smoked Out
och det är Meadow. Och det här är en av de bästa ögonskuggsformulan också. Det är också ett brittiskt indie brand. Fenomenal. Eller är det brittiskt förresten? Det kanske är, det är något europeiskt i alla fall. Indie brand. Fruktansvärt bra skuggor. I love them. Jag har ju alla mina såna här små teknikpaletter. Det kommer en video jättesnart, om inte redan den är uppe på kanalen. För att jag har bara dessa två kvar nu. Alla andra ligger där borta så att jag vet vilka jag har använt. Sedan kommer en video där jag gör en look med varje palett och pratar lite om dem. Superbra, de kommer. Och sen har jag alla mina såna här. De här kommer jag, det här är från W7. Jag vill äga alla dessa för att jag vill kunna göra dupvideor åt er. De här är kanonbra för priset tycker jag. Det här är alltså Life's a Peach. Det här ska ju vara för subculture, det här ska ju vara för modern renaissance, obvi. Och det här ska vara för någonting annat, jag kommer inte ihåg. Fruktansvärt kul för prislappen. Alla gillar inte rip-off brands. Personligen så bryr jag mig inte, alla har inte råd med en Anastasia Beverly Hills prislapp. Så jättekul tycker jag, och jag gillar att de är i samma, lite som sån här, vad heter det? Samma storlek och allting, lätta och stapla. De kommer få vara på billiga hyllan. Innan jag fortsätter nu så ska jag bara sortera om lite. Jag kommer alltså lägga budget på den ena och lite dyrare på den ena. Och sen så ska vi se hur det blir. Okej, det blev typ lite som jag tänkte och lite som det inte tänkte. Jag har försökt att hålla det lite dyrare där, lite billigare där. Men det stämmer ju inte riktigt. Morphe till exempel får ju stå kvar här för de är så höga. Så de går inte in på den här hyllan. Sedan har jag lagt Lime Crime, Jeffree Star, Desert Dusk, Ofra, alla mina Anastasia. Här är lite tomt. Jag vet några paletter som kommer få plats där sen. Illa Maska, alla mina Linda Hallberg, Urban Decay, Makeup Store, Smashbox, Färg. Too Faced, Kylie fick stå där också. Sen fick faktiskt Beauty Bay stå kvar i hörnet. För att återigen så är den stora paletten för stor för att få plats en våning ner. Och jag vet att jag kommer köpa flera utav de där stora sen som småningom. Här nere har jag då ställt Revolution, Viva La Diva, W7, NYX, Zoeva, alla mina indie brands. Colourpop, Body Shop är inte heller riktigt budget så, men inte heller dyrt. Och Beach Cosmetics. Här har jag ställt nu en sån här liten låda. Jag tog den snyggaste glossyboxen som jag hade, som inte var använd. Och nu tänkte jag gå igenom de sista paletterna som är lite mindre paletter då. Och då ställer jag dem som jag ska ha kvar i den. Sen visar jag er vad jag inte ska ha kvar. Jag har en palett från märket Nip & Fab, den är faktiskt inte så jätteliten. Så den kan få stå här. Sedan har jag en liten Huda Beauty Electric Obsessions. Jag har inte gillat den här innan, men jag har inte testat den på jättelänge. Så den tänker jag att jag ska ställa här längst fram nu. Testa, gillar den inte så it got to go. Så får vi se. Jag har den här ifrån Kiko Milani som inte, alltså säljs ju inte i Sverige längre, så den rensar jag bort. Jane Airedale, alltså jag använder typ inte den här basic, det är någon annan som kommer tycka om den här bättre. Sedan har jag två stycken ifrån Natasha Denona som kommer att få vara kvar. Två av mina favoriter. Jag har en liten ifrån Smashbox som också kommer få vara kvar. Nu ska vi se här om den här inte faller varje gång. Två stycken slikpaletter, jag har dem i Acid, den är så jävla härlig, den borde jag göra en look med snart, Acid. Och sedan har jag i Garden of Eden som också är superfin, jag som älskar grön ögonskugga. Sedan har jag en Pixi-palett som jag hatar förpackningen på. Sen är det så att nästan alla här i är skimriga. Jag tror att det är två typ som är matta, jag lever inte det livet, så den rensar vi ut. Jag har några skuggor här från Inglot som får vara kvar. Jag har en Beige Cosmetics Chanexo-palett. Som också kommer få vara kvar. Och det är ju Beige Cosmetics, så den ställer vi vid Beige Cosmetics. Vad har vi mer då? Jag har en liten palett från Essence som ni vet att jag gjort en video på och blev riktigt imponerad över. Den är billig, den ställer vi här nere. Den här kommer jag rensa ut ifrån Wet n Wild för att den görs inte längre. Så det är inget kul att ha kvar, jag använder inte tillräckligt mycket. Jag har en till Kiko palett här som har gått sönder, jag gillar inte formulan. It can go. Burgundy Bar ifrån Maybelline är en av mina favoriter sedan tidigare, men den har gått sönder, jag använder den typ aldrig. Så den får gå. Och sedan har jag en palett ifrån Models Own som jag trodde skulle vara fantastisk. Det var den inte. Jag gillade den aldrig. It can go. Det här var ju lättare än någonsin. Sedan har jag tre stycken paletter ifrån Kix Beauty och de får inte gå. Det här är några av mina absolut favorit billiga paletter. Färgerna är ganska neutrala. Men det är några av de finaste formulan som jag någonsin har ägt. Så de får givetvis vara kvar.
Och de får ju inte plats här nere, ser jag nu. Så jag får helt enkelt ställa dem här uppe med the bougie bitches. Så, det jag rensar ut var alltså de här som jag precis rensade ut. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Och dessa då, och det är ytterligare 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 paletter. Gud, jag är grym. Sen kommer jag också poppa alla mina teknikpaletter. Det är som sagt de här två jag har kvar. De poppar jag här vid Huda Beauty. De här små nyxpaletterna poppar vi också i här. Sedan har jag Nightlife, Sigma och By Terry. De får ju plats här, så de får väl stå där uppe. Och nu är jag färdig! Det här var alla mina paletter alltså. Med andra ord, inte riktigt alla, men nästan alla. Vi låtsas att mellan 10 och 20 bara har försvunnit från kollektionen. Och som ni ser är det ingen brist på varan. Hoppas att ni tycker om den här videon. Vill ni se fler rensa-videor, glöm inte bort att lämna en kommentar. Jag är supertaggad på att alltid göra dem, om ni vill fortsätta se dem. Jag har en del kategorier kvar: ögonbrynsprodukter, fransar, eyeliners, pennor, läppprodukter som inte är liquid lipsticks. Alltså ni fattar, jag har massor. Så let me know om ni vill se någonting mer. Ha en fantastisk dag oavsett. Och sen så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!